Hello queens and kings of Los Interwebos. Hedlund här från OneMan20Voices.com med en ny throwback. Ett nytt avsnitt av Hedlund spelar där jag hoppat tillbaka lite grann i tiden. Och till ett av mina favoritspel. Jag har gjort Bioshock, jag har gjort Batman Arkham Asylum. Nu är det dags för Burnout Paradise. Och jag spelade det här på Xbox 360. Ska jag säga. Och jag klarade det, låste upp alla bilar utom en tror jag. Det här är på PC och här har jag faktiskt köpt för 14 kronor för jag fick spelet. Så jag köpte för 14 kronor en nyckel som gjorde att jag låste upp alla bilar för jag vill inte lägga 20 timmar till igen på att spela igenom det här. Jag vill bara racea och ha roligt. Innan jag sätter igång så ska jag fråga som vanligt. Mår du bra? Hoppas du mår toppen. Alltså Burnout, det här spelet och Burnout Paradise speciellt, alltså det har en speciell plats i mitt hjärta. Du ska snart få se ett takedown race med den här bilen som tydligen är en knockoff på Ecto One, alltså Ghostbusters-bilen, som är en av de legendary bilarna som kom till Burnout Paradise. Så snart ska du få se ett takedown race med den. Men jag vill bara berätta lite om min relation till Burnout, hur den startade. För Burnout, nu är det takedown race. Man bara stannar vid lyset och så gasar man. Take down other drivers before they total your car or you run out of time. Take the battle all over the city and beat the target to receive a mark on your license. Du kommer märka att det är lite ringrostig när det kommer till det här takedown-modet. Jag krockar några gånger, men sen kommer man in i flödet. Du vet själv hur det är när man spelar Burnout. Man kommer in i flödet och notera krockarna. För Burnout 3 först och sen Burnout Paradise. Det här är alltså innan både Wreckfest och naturligtvis BeamNG Drive. Det här med skademodeller har ju alltid varit en sak som jag har gillat i spel när det handlar om bilspel. Och den här skademodellen i Burnout Paradise och dessförinnan då Burnout 3, jag hade aldrig sett något liknande. Jag var så fascinerad med den. Men Burnout var helt enkelt på egen hand det spelet som fick mig att komma in i konsolspelandet igen. Jag hade haft ett Nintendo 8-bitars och ett Super Nintendo. Men sen så hade inte jag någon spelmaskin. Jag spelade lite PC-spel och sådär under en tid. Men hade ingen konsol. Och så kom Burnout Paradise. Eller vad säger jag? Burnout 3 Takedown. Och jag spelade hos en kompis på PlayStation 2 och tyckte det var så vackert. Krockarna, hastigheten. Det var så häftigt. Så jag kände jag måste ha det här. Så jag sparade ihop en konsol och då hade Xboxen, original Xboxen, precis kommit ut. Så att Burnout 3 och original Xboxen, det var min återinträde i konsolvärlden. Och jag tycker bara du tittar på det här, vad det smäller. Bara du kollar på det här så hoppas jag du blir påmind om vad som var och vad som är fantastiskt med Burnout. Det är ju icke-licensierade bilar, vilket gör att man får skrynkla till dem hur som helst. Det går inte att ha Ferrari eller Volvo och de där, för de tycker inte om att visa sina bilar krockade. Därför gjorde Criterion hittepåbilar som liknade bilar från verkligheten. Och sen skrynklar man ihop dem som bara den. Och det som alltid har varit totalt fenomenalt fantastiskt med Burnout-serien, redan från trean. Och jag önskar verkligen, alltså jag kan upprepa det hur många gånger som helst. Jag önskar verkligen att EA på något sätt remasterar eller släpper Burnout 3 Takedown igen. För det finns inte till PC och jag vill så gärna spela det. Jag ska kunna spela igenom hela det spelet igen. Take my money! Lite så. Men det som alltid har varit fantastiskt med Burnout är ett, farten, 60 bilder i sekunden utan problem och i alla fall vad jag minns det som på original Xboxen. Jag vet inte, det där kan du säkert bättre. Ja, jag klarar uppdraget i alla fall, även om det inte var jättevackert. Men framförallt krockarna och actionen. Och nu ska du få se ett av mina andra favoritevent. Head southwest to the Lone Stallion Ranch, but watch out for the other drivers trying to wreck your car. Survive to get a mark on your license. Marked Man tyckte jag väldigt mycket om. Då ska man egentligen ha en lite tyngre bil. För alla bilarna är ju lite olika här i Paradise. Den här är en stuntbil som får mycket boost när du gör tricks och åker på fel sida av vägen och sådär. Det får i och för sig alla boost på det sättet. Men den hade ett speciellt sätt att boosta. Men man skulle ha en mer aggressiv bil egentligen. Men jag tycker att den här, den är så snabb och skön. Så att den här kör vi.
Kolla de här svarta bilarna. Det är ju de som jagar dig hela vägen till målet och försöker krocka dig helt enkelt. Och jag gillade det konceptet i Paradise. Jag älskade Burnout 3 Takedown. Jag var halvförtjust. Jag tyckte också, i och för sig, jag tyckte mycket om Burnout Revenge hette det, va? Som indirekt var Burnout 4 som kom till... Var det första Burnout som kom till Xbox 360? Det var dock en portning från Xbox... original Xboxen till Xbox 360, så var det nog. Men jag gillade det. Jag hade lite problem. Jag tyckte inte helt om den här traffic checking som de hade i Burnout Revenge. Men Paradise gillade jag för att det var vackert. Det var ett next gen Burnout och det är också det senaste Burnoutet vi har fått se, för Criterion har ju förändrats på många sätt. De fick ju även tag i fick ansvar för Need for Speed. De gjorde ju till exempel Need for Speed Hot Pursuit som du har sett mig Göran Hedlund spela på tidigare. Vilket är ett fenomenalt spel, för de vet hur man gör roliga Burnout-spel. Och de som var startade Criterion Games en gång i tiden, de har ju gått vidare och släppte nyligen Dangerous Golf. Vilket... Men jag klarade det. Vilket ju är i princip Burnouts crash mode i golfform. Jag har sett lite på det. Det är nästan som en utveckling av Nvidia Flex, ett annat demoprogram som jag har gjort en let's play på vid tillfälle. Men det höll inte hela vägen. Det som håller, det är crash mode. Och det tänkte jag att vi skulle kolla på nu. Så jag tar en liten tyngre bil och crash mode var episk. Jag skaffade faktiskt Burnout 2 och där fanns, tror jag, du får rätta mig om jag har fel, men crash mode. Men det var ju inte alls som Burnout 3, utan det var vid trean först som den serien verkligen blommade ut. Och crash mode i trean var fantastiskt. Crash mode så här i Paradise var också jäkligt kul. Men jag tyckte aldrig att det nådde hela vägen upp till Burnout 3s nivå. För det som jag gillade med Burnout 3, det var ju de här power-upsen och liksom, det var som ett pusselspel med bilar som krockar. Här handlar det mer om någon slags Katamari-liknande version. Vilket jag kan respektera, att man tar ett spelsätt och så tar man det till en ny nivå och försöker göra någonting nytt utav det. Men jag saknade verkligen Burnout 3s crash mode, för det var episkt. Jag kommer faktiskt ihåg ett tillfälle när jag satt och spelade Crash Mode Burnout 3 på mitt rum, mitt pojkrum på de dagarna. Så det måste ha varit sena tonåren, alltså på väg innan jag var 20, så gymnasiet någon gång där. Måste ha varit i alla fall 16, 17 kanske. Så satt jag och spelade och så kom jag ihåg att, jag vet inte vem, men någon av mina föräldrar kom in och så tittade de på det här spelet. Och de, som så många föräldrar, oförstående för vad spel och det här, den här typen av underhållning är för någonting. Så det är ju väldigt annorlunda nu. Min generation har ju växt upp med tv-spel, så vi vet hur roligt det kan vara. Så vi har en väldigt annorlunda... Var det en klocka där bakom? Ja, det var det. Vi har en väldigt annorlunda, bättre relation till tv-spel. Men då, jag kommer ihåg att någon av mina föräldrar sa: jaha, men du vet att det där, så där går det inte till i verkligheten. Så där kan man inte köra bil på riktigt. Och jag bara, nej. Men du skulle aldrig fråga mig om jag satt och kollade på typ Heat. Och så fråga mig: du vet att man inte rånar banker och skjuter ihjäl folk på riktigt. Så varför frågar du det här? Men det är bara okunskap. Det är bara okunskap. Sånt växer bort, så kommer det nya saker att vara okunnig om. Men sidetrack. Tyckte du om Burnout Paradise? Hur mycket spelade du det? För att jag vet att jag spelade verkligen klart det. Det var ju också på 360 och på min första platt-tv, HD-tv. Vilket det faktiskt var. Inte full HD, men HD. Så 1280x720. Så att det var en upplevelse, Burnout Paradise, på det sättet. På många sätt. Men jag vet inte, kände du likadant? Spelade du det lika mycket? Nej, jag kommer ihåg att jag tyckte om det väldigt mycket. Och det här, den här aftertouch-grejen gick ju ganska bra. Men jag tänkte att vi skulle spela en liten annan grej snart, som en liten bonus. För nu misslyckas jag här. Och jag tänkte visa dig... Så där ska det se ut, ja. Jag tänkte visa dig en bil som jag aldrig lyckades låsa upp själv, men som jag har låst upp nu.
boost when your bar is full. They're also the only cars. Och det är den sista bilen i spelet som man låser upp. Det är Formel 1-bilen och det är polisversionen utav Formel 1-bilen. Den är ju helt bananasgalen. Du vet ju att jag har lite svagt hjärta för polisbilar av någon konstig anledning. Men kolla, jag tänkte att kolla på den här speeden. Nu kör vi. Ja, gäller att hålla fokus, gäller att hålla fokus. Vi slår igång lysen också, tänkte jag. Oh, oh. Your boost is maxed out. Oh, det kan man annars lite. Just det, det här är ju en speed boost också, så jag kan inte boosta under tiden, utan jag måste vänta till mätaren är full för att kunna boosta iväg. Ska vi se, okej, försöker ta vänster. Tight. Det är ganska förlåtande. Ganska förlåtande med de här tajta kurvorna. Jag hoppas. Nu renderar jag den här videon i 60 bilder i sekunden. Och jag hoppas verkligen. Det är ganska skönt också. Nu med nya datorn så kan jag köra det här spelet i 4K i den här hastigheten. Och det är... Oh, kolla hur det skriklas upp. Vilket är... är så vackert. Och så fort. Det är en upplevelse. Men jag hoppas verkligen, nu renderar jag den som sagt i 60 bilder i sekunden. Så jag hoppas den här fartkänslan, att du upplever den. Att du kan se den. Oj, det där gick inte så bra. Okej, nu då. De här gula stängslen var ju genvägar, kommer du ihåg det? Och så fanns det lite sådana här hopp och ramper längs vägen. Genvägarna ville man ju försöka låsa upp allihopa. Jag tror det var typ en eller sådana, en jag inte hittade. Och sådana här billboards, de brukade jag skita i. Men grindarna försökte jag plocka allihopa. Så byter kamera så att du får se verkligen. Så när man kommer över grönt så här. Håll in boosten. Dubbelboost. Nu kommer kurvan här framme, va? Ta vänster. Eller? Oj, jag touchar lite fort. Tungan rätt i mun, Hedlund. Oh, jag kanske skulle ha tagit lite bensin här. Nej, det blir det inte. Hej då. Too late. Nej, det här spelet är ju, alltså det är någon slags, alltså jag gillar bilspel, men poesi in motion. Jag tycker om bilsimulatorer. Du vet, jag tycker om simulatorer i allmänhet. Men jag kan tycka om den här typen utav arkadracers också, för den delen. För att just utav hastigheten, jag kommer ju aldrig liksom färdas i en sån här bil på det här sättet med den här typen av boost. Alltså den här Arcadia-leken, fantasin, jag kan tycka om det. Och sen med Burnouts fantastiska skadekrockmodell och idé egentligen. Som på, egentligen på egen hand nästan har förändrat arkadracer-genre. För det finns ju inte ett spel idag som är en arkadracer där du inte får poäng för att du kör på fel sida av vägen och sånt där. Och mig veteligen så var Burnout först med det. Så att det är bara att bocka och buga. Men jag undrar om du känner lika... Om du tyckte om det här spelet lika mycket som jag, så kommentera hemskt gärna nedanför. Hoppas du gillade den här lilla throwbacken i hög hastighet. Klicka på gilla i så fall, kolla gärna in mina andra klipp. Och om inte annat så ta hand om dig själv, var rädd om dig, sprid nätkärlek. Och så ses vi i ett nytt avsnitt snart av Hedlund Spelar.